Läkemedelsutvecklingsbolaget Lipidor har släppt rapport och jag har ringt upp vd Ola Holmlund för en snabb kommentar. Välkommen Ola. Tack så mycket. Du, vi börjar med lite siffror. Rörelseresultatet, det landade på minus 4,4 miljoner. Det är väl lite dyrare än vad det var för ett år sedan motsvarande kvartal. Men i det långa loppet på helårsbasis ser det ut att hålla ungefär samma takt. Är det ungefär vad vi ska förvänta oss framåt också? Absolut, vi följer plan. Som vi tidigare har meddelat så kommer vi att finansiera upp en fas 3 nu som ska dra igång i år. Och det kommer ju medföra lite extra kostnader. Vår totala kostnadskostym är ungefär som de föregående åren förutom att vi har förstärkt organisationen med en person. Så det här följer plan. Vi kommer se att det kommer innebära vissa kostnader att driva igång en fas 3 såklart. Ett sätt man kan ta reda på vad som är absolut viktigast i ett bolag, det är att kika på vad tar störst utrymme i vd-ordet. Och i det här fallet så är det ju solklart licenstagarna och diskussionerna med dem och hur den här utlicenseringen ska gå till. Så att vi tar tempen på det. Hur fortlöper diskussionerna? Vad säger ni till varandra? Vi för ju väldigt intensiva diskussioner nu med ett antal parter. Och det här är det viktigaste målet för i år, att stänga en licensaffär. Vi har haft en framgångsrik fas 3 redan förra året och jag tror många ställer sig frågan varför den inte är utlicenserad. Vi tog ett beslut på att gå in i en ny fas 3 med vår kombinationspreparat som har samma indikationsområde för att få ett bättre paket, för att få ett mer attraktivt paket att diskutera med licensavtalet. Vi står fast i det som vi har sagt, att vi ska få ett licensavtal på plats innan H1 slut här i år. Och hur kommer det sig att man paketerar de här? Vad är egentligen fördelarna? Ja, fördelarna är att de har samma indikationsområde. Vår första projekt som vi kallade AKP01, det är en så kallad monoprodukt som innehåller D-vitaminderivat. Så att du kan, om du är psoriasispatient, så kan du behandla dig själv kontinuerligt under lång tid med det. Vårt andra projekt, AKP02, det är som så kallat kombinationspreparat där du lägger då till en steroid. Och den kan du inte behandla dig själv med mer än ungefär 8 veckor sen, så måste du byta. Och då kommer de här två att komplettera varandra snarare än att konkurrera med varandra. Det är därför vi tittar också på att hitta en licenstagare för båda projekten. För vi ser inte att vi ska ha två licenstagare som konkurrerar med varandra, utan det här ska en licenstagare ta båda projekten. Ni tecknade ett avtal med Aurena Laboratories här i slutet på året och jag vet att de har ju också en del i hela den här licensaffären, för det där är ju att kunna visa musklerna att man faktiskt kan också producera det här i lite större skala. Jag vill att du målar ut lite det här avtalet, hur det ser ut och framförallt lite tajmingen och vilken roll det spelar med när man ska matcha ihop det här med en licenstagare sen. Ja, alltså det är jätteviktigt att kunna ha en sån här kontraktstillverkare som kan då producera hög volym av läkemedel, så kallad GMP, certifierad tillverkning. Det här är otroligt viktigt i de här dialogerna, och vi har ju, Aurena är ju en delägare hos oss i Lipidor, så att vi får en flexibel partner som har ett intresse att det går bra för Lipidor. Det här är otroligt viktigt. Det här är en del av att kunna stänga licensavtalet, är att kunna ha en kontraktstillverkare på plats. Sen är det ju också det att ha en kontraktstillverkare. Vi är ju ett företag som har inte bara en eller två projekt, utan vi har ju testat ett antal läkemedelssubstanser, och vår förhoppning är att vi ska kunna komma ut med nya projekt, och då måste man tillverka produkter också även för kliniska prövningar och liknande. Så där kommer ju också Aurena kunna hjälpa till med oss. Så det tycker vi är superpositivt. Vi är jätteglada att vi har fått till det avtalet. Och jag som inte är helt insatt i exakt hur utformningen ser ut, så ser jag att det är så skrivet här att det är 15 miljoner kronor som investeras över en femårsperiod. Och då ställer jag mig frågan, hur långt har ni kommit i samarbetet med Aurena? Om ni skulle få en licenstagare idag, står de redo just nu och kan uppfylla behovet? Ja, absolut. Nu är det ju så att en licenstagare kommer också behöva registrera produkterna för att de ska bli läkemedel hos enskilda länder för att kunna sälja dem. Men vi ligger i fas med i diskussioner med Aurena och börjar investera nu tillsammans med dem. De går ju också in med mycket pengar för att kunna finansiera upp en produktionsanläggning. Så att det ligger i fas.
Det är mycket arbete som ska på plats, men det är ingenting som påverkar negativt på något sätt liksom i licensdiskussioner. Och vi kommer vara förberedda med Arena att kunna trycka på knappen när det väl finns en registrerad läkemedel för att kunna sälja. En sista liten prognos framåt utsiktsfråga i alla fall. Du skriver i rapporten också att du är optimistisk att inom snar framtid kunna ingå i kommersialisering. Vad betyder det här för prognoserna framåt och pengar helt enkelt? Jag kommer inte gå in kanske på detaljer på pengar, men jag kommer säga att det är betydande intäkter. Man kan också jämföra med de affärerna som har gjorts. Vi har ett danskt bolag som har sålde sin kombinationspreparat till Almirall här, eller skrev ett licensavtal, och där får man ju liksom en liten bild av de pengarna vi diskuterar. Det här är, vi kommer att återkomma när vi väl har en licensaffär att detaljerat liksom mer beskriva vad det innebär för oss. Men det är betydande intäkter som till Lipidor är självklart. Alltså. Och det där löper också oftast över tid. Man har, du får en viss peng när du skriver på, du har regulatoriska milstolpar, du har säljsmilstolpar. Sen har du då självklart det här som då många pratar om, licensintäkter, då, en royalty-sats som du sen får på försäljningen. Så att det kommer ju vara löpande intäkter från start. Ola Holmlund, tack så mycket för att du tog dig tiden att svara på mina frågor och lycka till i kommande kvartal. Tack så mycket.